Börjar spela in, så får vi se. Hallå, hallå, får vi se här. Så får jag gå hit bara för det. Nu är min röst väldigt fucked up. Men vi kan se om vi kan få några mer älgar här runt omkring. Vi går detta hållet än en gång. Jag går motsvinns. Mot, heter det? Motvinns. Ja, ni har ju, min röst är ju helt körd. Men jag testade det. Jag körde en kvart. Jag kommer inte klippa någonting. Va? Jag tycker det är det. Men jag har inget redigeringsprogram. Sitta där och klippa. Det kostar 1000 spänn i månaden. Vad fan ska man då? Nej. Vi ska se. Vi kör en stund, får vi se hur långt vi kommer och vart, vad som händer om vi hittar någonting. Jaha, vinden vänt. Ja, det har den. Då går jag åt detta hållet. Vinden har vänt, det är min tur nu. Har vi här, är det älg eller? Nej, Black Teddy, men det får vi inte vara. Vi ska ha potatismos. Mos, har vi en sjö här? Ja, men det är Black Teddy, den skiter vi. Jag vill se om jag överhuvudtaget lägger upp den här videon, för min, som sagt, min röst är helt jävla fucked up. Jag vill se om jag sätter mycket där istället, om det hörs lite bättre. Verkar vara. Så vi spånar in någonting när man springer. Buskjävel som spånar in, har jag. Nej, det finns ingenting. Vi drar en bit, får vi se vad som händer. Aj, fastna. Kom igen då. Men det är Blacktail, jag vill inte ha Blacktail. Hur då, mos? Ja, vi skjuter i vitare då. Jävlar vad min röst har fuckat upp här.
Inte ens när han var här. Det. Ja, då kan jag gå så här i flera minuter. Jag tror att ni känner att jag vill att jag ska göra. Vill du springa eller? Ja, vi har en sån i alla fall. Vi tar den. En nere. Det brukar vara i flock, men vi tar en till. Fick ju ens där när jag sköt, det vet vi inte. Och där borta ligger. Ja, då fick vi den i alla fall. Ja, det var ju någonting. Öppt. Jag behöver pengarna. Det kan finnas fler häråt eller däråt. En coyote kan finnas över bergen nämligen. Det är inget säkert att bli någon älg. Jag får se om jag ledde upp det här överhuvudtaget. Det är inte säkert. Man har inte varit här innan. Man har inte varit här innan. Nu går vi neråt och ser om vi kan få något mer. Jag vill ha något mer djur i alla fall, för det går ju fan inte. Jävla ont i halsen. Vi börjar med, och så vi får få ha någonting. Den är jävla. Jo. Bättre följa en bort bit. Jag har lugnat ner sig. Och det springer lika mycket. Här någonstans. Där har vi dem. Den fick vi. Den
Nej, jävlar, men jag har sprungit långt i alla fall. Han har sprungit denna biten. Nice. Ligger den här borta. Ja, jag tycker att fan har sprungit längre. Ja, jag menar, ja, vi fick två rådjur. Ja, ja. Älgjakten blir rådjursjakt. Jag vill döpa en på det. Annan, ja, ja. Du får pengar i alla fall. Oj, det var inte meningen. Men vill ni se mer av det här så hör av. Skriv, ja, gilla, kommentera och skriv i kommentarerna om ni vill se mer. Hej, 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 hej.